Bra Maria. Fint Maria. Och så lite fram och så gör du tre språng nu. Bara hitta en lite rakare väg. Landar och går. Enkelt. Fint. Kommer ner Maria. Använder ytterspår och gör fem språng. Med så lite hand som möjligt. Använd vägen. Och att du kan lossna upp. Så ja, fint.